Min syster Anita. Nakundi maoro ndini. I den tro som du har bekänt. Bena mitindo ungana zwie pa makonzi. Och den befallningen som jag fått från mästaren. Mokonzi abakonzi Jesu Masia. Kungala wakonu Jesus Kristus. Apesingai. Han har gett mig. Ete nakende libanda. Att jag ska gå ut. Nakumi sabato nyonsa ya mokilba eko lina ye. Och göra alla människor till hans lärjungar. Bena batisa bango. Och jag ska döpa dem. Nakombo ya. Tata. I Faderns namn, ja, man. I Sonen, Pea Molino Mosan, och den helige Anden, Nandiniko Batisayo, och jag döper dig, Nakomonais, i Jesu namn. En rekommendation om denna zui. Och den befallningen som jag har fått. Och jag utgör på Seigneur des Seigneurs. Som har kommit från Herrens Herre. Ete nakende libanda. Att jag ska gå ut. Nakumi sabato nyonso wa eko lina ye. Och göra alla till hans lärjungar. Pena batisa bango nakombo ya tata. Och döpa dem i Faderns. Ya mwana. Sonens. Pea mulimo musambo. Och den helige Andes namn. Nandini ko batisa o nakombo na Yesu. Döpa dig i Jesu namn. Ya Yesu. Yeah.
säkert att du säger nej lampor, du säger att nej exhortation. Men när vi har nattvard så har vi uppmaning. Amen. Jag hoppas att du kan säga det. Och det är det vi ska göra idag. Och därefter så ska vi äta nattvard. Halleluja. Halleluja. När jag ligger att gärna dina rakala, men jag måste man ha att vara bäst i publik. Jag har predikat, det var länge sedan jag predikade på din gala. Men vi ska hjälpa oss åt att läsa. Då går det här med att jag Jean, Jean 13. Vi ska läsa Johannes evangeliet, första Johannes 13. Nej, Jean. Johannes. Ja. Evangeliet. 13:34-35. Amen. Jag läser det i Jesu namn. Amen. En nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Halleluja. Då kan du sluta med att säga en Jean. Vi läser första Johannes. En Jean. Första Johannes. Kapitel 3. Kapitel 3. Vers 18. Vers 18. Jag läser i Jesu Kristi namn. Mina barn, låt oss inte älska med tomma ord, utan med handling och sanning. Halleluja. Pappa, du tog dig upp när du var nöjd. Fader, vi tackar dig för ditt ord. Du var nöjd, är det mindre. Ditt ord är ljuset. Och jag är det kongen i Salom och Elamis. Som lyser över våra liv. Vi tackar dig Yahweh för att den här kvällen det är du som har planerat den. För att vi ska höra det. Jag lämnar var och ens liv i dina händer. Du ska tala i den här stunden. Så det är inte människans tankar. Utan att det är du själv. I Jesus namn vi ber. Amen. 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 Oui, det är det där ja, som jag har sagt att vi har nattvard. Så kan du tänka att det är nattvard. Om vi bara kollar på nattvard som den är. Det är en kärlek inkluderat i det. Halleluja. För om det inte skulle vara kärlek, skulle Jesus aldrig tillåta någon döda honom. Halleluja. För att han var kapabel. Jag har bett så armen celeste en kida och en defamde. Att hämta himmelens härskare för att beskydda honom. Halleluja. Men jag sa det jag har det. Men han gjorde inte det. Onanim. Varför? Onanim och alla med dig. För kärleken för mig och dig. Halleluja. Jag har Bibeln och vet det. Jamme alina till mokin. Det är därför Bibeln säger att Gud älskade världen. Att bäsa till månen i sin moko. Så att han gav ut av sin enda son. Både det är en ljus och akondimera ge. Att den som tror på honom. Abunga det. Ska inte gå vilse. Men alltså var bom och jag ser. Men han ska få ett evigt liv. Halleluja. Då är det så kiva att vara på nova. Bolingo. Om människor ska tala om kärlek. Så kan du kolla med bolingo. Om vi ska tala om kärlek. Då får du ta namn bolingo Jesus Messias. Då måste vi kolla på Jesus kärlek. Halleluja. Halleluja. Så kan du ta namn bolingo i alla. Då du kolla på sitt i min kärlek. Han har inget att komma med det. Snart kommer du se att jag brister. Halleluja. Så kan du ta namn bolingo i alla. Om du kolla kärlek som de äldsta har. Han har inget att komma med det. Kanske namn bolingo. Men det är snart så kommer det se brister inom dem. Så du tar i bollen och kanske när man dimmer. Om du kollar på kärlek hos oss troende. Kalamini då kommer man med det. Snart kommer det att se brister. Halleluja. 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 Men så kan du tar i Jesus Messias. Men om du
kollar på Jesus Messias, han som är fulländad. Han är fulländad i allt. Det är därför Hebreerna säger, kolla se på honom. Halleluja. Det är han som har fullbordat allt. Det Abraham inte kunde uppfylla, Jesus uppfyllde det. Det Moses inte kunde uppfylla, Jesus uppfyllde det. Det som apostlar inte kunde uppfylla, Jesus uppfyllde det. Det är därför vi ska prata om kärlek. Ska vi gå tillbaka till Jesus. Halleluja. Nu såg vi dem på den bollen, men då såg vi bara Jesus. Om vi ska ta om kärlek ska vi gå tillbaka till Jesus. Det är därför jag säger, och denna kan vi lämna på er. Se på nattfars bordet. Vi ser Jesus kärlek. Halleluja. Halleluja. När vi har kockit på vangan när ni var. Han kunde vägra döden, säger jag. Men han gjorde inte det. Vi sprang bara ner på den som var uppfattat. När våra släktingar dör, din man eller din fru, du kommer gråta och du kommer slänga dig på golvet. Jag kommer följa med dig i samma väg. Men kom bara till kyrkogården. Halleluja. Ni kommer lämna släktingen och ni kommer återvända hem. Halleluja. Men Jesus det. Men inte Jesus. Jesus gick ända in till döden. För dig och för mig. Det är det man kallar kärlek. Halleluja. Församlingen måste komma till den nivån för att kunna förstå kärlek på det viset. Halleluja. Det är därför Johannes brevet säger om. Mina vänner, mina barn, älskar inte varandra med munnen på. Halleluja. Utan älskar varandra med handling. Halleluja. För som människor, då är vi på sjuet. Vi kan leka. Munnen säger någonting annat. Och hjärtat har någonting annat. Har ni redan upplevt det? Är det bara jag? Munnen talar. Och hjärtat har någonting annat. Det är därför jag sa förra gången. Du har haft oss att jag får be och be. Vi behöver be och vaka. Så att vi ska kunna komma till den punkten så vi kan avskilja andar. Halleluja. Amen. Det är därför jag gav livet med Petrus. Petrus sa goda saker. Vackra saker. Och det var vi skulle verkligen klappa händerna. Men eftersom Jesus kunde avskilja. Han förstod att det här inte Petrus. Se, Petrus talade goda saker. Men det var inte från Gud. Hur många gånger tar vi talar vi ord som är från Satan? Så vi kommer att dela bolig. Om vi ska tala om kärlek, för att tala om vad jag kan göra. Måste vi se på han som blev korsfäst. Halleluja. Och så kommer vi att lägga in där. För vi kommer att på mig. Låt mig vara lite annan. Imorgon kommer ni tröttna på mig. Halleluja. Idag kan ni klappa händerna om mig. Men låt mig det. Men imorgon. Vi kommer att lägga på mig. Ni kommer vända ryggen. Det kan vara säkert med Jesus. Precis som du gjorde Jesus. Jesus kom så bort från Jerusalem. När Jesus kom in till Jerusalem. Där är sin man i mån. Se till glädje. Hosanna, hosanna. Hosanna, hosanna. Abambola mawaja ni mwena kumbwe kolo. Välsigna han som kommer i Herrens namn. Baru ni vache mandala na wadele batba. Jesus som kommer. Dolo pa blod och Jesus kom vandrandes. Elega ni pata ni mwese mene kata na skimle no wadda. Det gick inte två veckor. En samma vecka. De sa korsfäst på honom. Mot människan.
slutet av veckan, korsfäst honom. Halleluja. Amen. Vi måste lära oss Jesus Messias kärlek. Så att eglisen ligger i långa när man dammar på mina ögon. Om församlingen vill segra, eller har segrat den sista tiden när vi har kommit till Gud, då ger man honom Jesus Messias. Måste vi lära känna Jesus kärlek. Halleluja. Soki to ligi kolonga na vitumba oyo to zalina yango. Omi vivinga ito mstride na mistolinfer. To ye kola bolingo ya Yesu Masiya. Lotus lagos Yesu Mesiya Shari. Soki meme to ligi kosala evangelizasyon ya malamu. Vivi evangelisye la bro. To ye kola bolingo ya Yesu Masiya. Lotus lagos yana Yesu Mesiya Shari. Yango to tani na mkabe ya Jacques. The days we last in Johannes 3. Palomini. Basolo. Na pespino mi demu ya sika. Donc ça est une nuit pub hier à hier. Allez, bolinga na bino na bino. Elle sera pas rendre. Po ete, mamukiba yba nini. Soit vers l'escal. Parmite ke bote ya malamu po batuba yba ke bozali a Yesu. Donc soit te prédit que bro, soit vers l'escal vient à tenir ton Jesus name. Alléluia. Parmite ke bo bote ya matasi bo ganga po batuba yba ke bozali a Yesu. Donc si c'est plus capi, c'est ta plus que skrik ya pat vers l'escal vient à tenir ton va. Ne parmi. Bolingana. Donc so elle se parandra. Oh, ilima eva e ke mozalia. Fa plan se meta ke alo. Jesus. Alleluia. Toana posa ko ye ko la bolingo ya Yesu. Tu peux appeler Laros. Jesus. Naina na posa ko ye ko la bolingo ya Yesu. Yo pe larame. Jesus shale. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. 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 Ainsi est une lutte pub qui est hier. Normalement, il serait qu'il a commis le basicaté. Il est qu'il est souvent dit une lutte pub. Parce que si vous avez l'Ancien Testament, vous avez l'obéla et vous disiez que l'ingan tzambé na yo, na monté ma na yo mobimba, na ma kalisi na yo niyonso, pe l'ingan mon ingan na yo. Quand vous l'avez dit dans le testament, donc c'est jusqu'à elle ce que Dieu, mais il y a des festons, mais il y a des diapta, ou jusqu'à elle ce que des nesta. Mais différence, c'est à dire que mais qu'il y a de l'arat, l'Ancien Testament, i gamla testamentet såg innan jag fingio om jag talar, om jag ser något fult i dig jag behöver finna mig du kommer också se något fult i mig. Halleluja. Jesus var med dig. Men Jesus, vad säger han? Jesus var med dig, så kippa bit i omvatten. Men Jesus sa, om du slår dig pesa så att du var veta ge andra sidan så att du kan slå dig och då kan bara indifferens som du kunde det är där skillnaden kommer. Halleluja. Alléluia. Amen. Est-ce que vous allez prier? Ma bête est son matin. Et vous priez là tout notre folk slow aussi. Amen. Quand vous ne m'allez pas là, vous êtes sans malam. Son la bête son matin. Est-ce que vous résistez peut-être? Puis comme vous êtes au prédique, on doit slow aller. Comme Dieu que nous sommes tous. Alléluia. Amen. Merci à mon amour. Jag är upplevt det, jag säger det. Vilken evangelisation? Vi går och evangeliserar. Nej, men du sa att det är. Den personen vi var med. Att provokera. De provokerade honom. Men för att han var på fint. Och han knöt knytt närmare. Han bara sa att du hade en evangelisation. Han glömde att vi var evangeliserade. Och rappade fler att du hade en evangelisation. Vi sa att vi bror vi evangeliserar. Det är på sådana boxen. Vi har inte kommit att slåss. Halleluja. Jag vill lära oss att vi vill ha vår. Det är därför vi måste lära oss Jesus kärlek. Bonani. För att, varför? Då är det inte. För vi vet att passet på jag. Smärta kommer komma. Mika kaka med på jag. Svårigheter kommer komma. Bara bara tjola bisso. Människor kommer tala inom oss. Fina bisso. Människor kommer se att du håna oss. Att så kittu när du har Jesus till. Om vi tar Jesus kärlek. Jävla våra bisso. Jävla kommer ta oss. Halleluja. Amen. Jävla våra bisso. Djävulen kommer ta oss. Jag vill göra bussa, jag vill göra Jesus. Det är därför vi behöver Jesus kärlek. Vi kan göra Johanna. Och den kärleken. Jag måste vara i banta, men på månen är vi som säger mig. Det är den kärleken de utanför kommer se att vi är av honom. Halleluja. Halleluja. Det är det Jesus vill tala till dig ikväll. Att vi ska älska varandra. Att världen ska känna till att vi Jesus lärjungar. Församlingen är kallad till att vandra i kärlek. När eglisa jag. För att
första församlingen, eller i Salakit bara 6, det som gjorde att de fick framgång, det var deras kärlek som en kvinna. Det är därför Bibeln säger alla började tycka om dem. Båda hon är vad som är. För den kärleken de hade gemensamt. Halleluja. Halleluja. Amen. Det är därför vi ska be församlingen. Eglise, ils allaient qu'on a pas groupe son boulot d'été. Församlingen är inte för vissa grupper. Eglise, ils allaient corps et à Christ. Församlingen är Kristi kropp. Et si quand vous allez dans le cours, de där vi har foten, jag måste ju nåt att ta med. De där vi du och jag vandrar. Men så du lämnar du kolo. Allt vad du lägger nu måste jag kolla va. Om vi ser att foten ska tala som munnen talar, jag kommer inte att tala. Det blir svårt. Vad kommer du att göra? Foten kommer inte tala. Halleluja. Men med vår bonde ni kunna nå kolla blomma. Är det inte bättre för att foten ska tala? Det kommer inte tala. Unga bara ska kolla. För att Gud har inte skapat det att tala. Donc image on a son pèse à balayer que l'église est à la règle. Den bilden de ger, det är den bilden de, det är så de vill att församlingen ska vara. Donc on a dit que quand nous sommes en anglais, c'est à vous d'abord. Bien de vite att mitt jobb det är att gå. N'angola, frena man att tambola qui vous sera. I Angola, jag vandrar verkligen. N'attambola qui vous sera, n'angola, frena man att tambola qui vous sera. N'attambola, frena man att tambola qui vous sera. N'attambola, frena man att tambola qui vous sera. Jag sa här, jag ska verkligen vandra, jag ska svettas, jag ska lämna all fett som jag samlar på mig i Sverige och Afrika. Det var benen som hjälpte mig. Halleluja. När jag gick till kontoret, då var jag hjärna och munnen. Halleluja. Man får explika min situation. Men du måste förklara saker. Du måste veta hur du ska tala. Och huvudet måste resonera. Och det var då benen vilade. Halleluja. Det är så församlingen måste vara. Om vi förstår församlingen på det sättet, 3 månader blir för mycket, vi flyttar här till Hidalgo. Jag sa, om vi förstår församlingen på det sättet, 3 månader för mycket, församlingen, kyrkan har blivit liten. Ni förstår inte mig. Jag säger, så vi då komprande eglise när du lägger var. Om vi förstår församlingen på det sättet, 3 månader är för mycket. Då kan vi visa att du inte ska vara med. Vi tar våra saker och vi hittar ett större plats. Halleluja. Så vi kan inte lägga när du lägger var. Och vi skriver så att vi kan lägga var. Jag borde Jesus att vara. Det är det som Jesus vill. Jag menar nu att kunskap om Bibeln är en trädgård. Det är därför säger kunskap om Bibeln är jätteviktigt. Men på mer kunskap. Men bara kunskap. Det räcker inte. Det går kanske. Halleluja. Fast en teori man har mycket, när lika. För i teorin de säger att jag ska älska. Det är kunskap om Bibeln. Och med det säger de, läpparna. I kunskap jag vet, jag måste älska min nästa. Det ska inte sluta i kunskap. Utan det måste visa sig i handling. Halleluja. Det är då kunskapen är viktig. Eller då det har uppfyllt sitt syfte. Halleluja. Gud vill att vi ska lära oss det, lära känna den sanna kärleken. Älska din nästa så som du älskar dig. Dina maningar är väl det du har med dina kvinnor. Amen. Vad är det som för döda kärleken? Det är många saker. Halleluja. Det är orgel. Det är högmod. Det är det pouvoir. Det är maktkamp. Det är
égoïsme. L'égoïsme. Alléluia. Amen. I hög mod, du kommer se att det är bara jag är bättre än alla andra. Om jag är stark och har kraft. De säger, den som är stark, vad ska ni göra? Ska hjälpa de som är svaga. Halleluja. Bibeln säger till mig att konsumera nigga aleki och se att de andra är bättre än dig. Det är det som dödar våra kärlek. Det är så i så. Det är skvaller och baktaleri. Halleluja. Om jag hör någon bror Bengaya sa någonting illa om mig, då blir mitt hjärta hård. Jag kommer inte säga någonting till honom, men han kommer märka det sättet jag kommer kolla på när han kommer in. Han kommer säga att det är någonting som fungerar här. Halleluja. Det är det som kväver kärleken mellan oss. En annan sak som kväver kärleken. Misstänksamhet. Man kan känna det. Dessa saker som kväver kärleken mellan oss. Djävulen gläder sig över sådana saker. Han dansar verkligen. Halleluja. Och vi ska be till Gud att dessa saker inte ska vara mellan oss. Och även om det finns, då ser det bara till. Vi ska omvända oss. Gud tycker om att vi har ett lätt hjärta. Men om jag gör någonting så ska jag kunna förstå att det är fel. Jag kommer komma och säga här har jag verkligen gjort fel. Halleluja. Om vi kommer så där till honom, han förlåter oss. Och de säger här att bolingarna bino na bino. Älska varandra. Ska vi bara älska sinsemellan oss eller vart går gränsen, vart slutar vi? Jesus sa att musik är Jesus. Jesus sa att mycket längre bort. Halleluja. Jesus säger bolinga bamuna na bino. Älska era fiender. Det där blir väldigt svårt. Om du redan har problem med din syster och bror i församlingen, hur är då ditt problem mellan dig och din fiende? Halleluja. Han säger, älska era fiender. De som förföljer er. Vi slutar. Tänk själv. Du hatar den individen. Och Jesus säger, välsigna den individen. Halleluja.
Varsågod. Ni tror att det är ju, jag ska visa det. Vi ska läsa det. Då tar vi namn. Vi ska läsa Bibeln. Amen. Amen. Då tar vi namn kan jag matche. Vi läser i Matteus evangeliet. Matteus 5. Matteus 5. Matteus kapitel 5. Då tar vi namn. Vi börjar från 34, 44. 43. Tina 45. Till 45. Då är 46. Men då tar vi. Eller 46. Matteus evangeliet kapitel 5. Namnet inte tar man när dinga då bara tar man att skriva. Vers 43 till 46. Vi ska först läsa det på lingala, sen ska vi läsa det på svenska. Ni har hört att det blev sagt, du ska älska din nästa och hata din fiende. Men jag säger er, älska era fiender och be för dem som förföljer er. Då blir ni er himmelske faders söner. Till han låter sin sol gå upp över onda och goda och låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. Om ni älskar dem som älskar er, ska ni då ha lön för det. Gör inte tulldrivarna likadant. Alleluja. Jag må bara vara med Jesus att bestämma om min bäck och jag sitter. Det är därför man ser att Jesus gav dem nya bud. Och när jag ser det som man bara med lina muninga na yo, me lina muini na yo. För i gamla testamentet säger de, älska din nästa, men hata din fiende. Halleluja. Men Jesus har changat mitt liv. Men Jesus förändrar alltså nej. Na. Vi behöver sitta så här. I de nya buden det är så att lina muninga na yo, du lägger yo mot mig inte. Älska din nästa så som du älskar dig själv. Donc muninga na yo wana, ezala ami na yo, ezala deme enemi na yo. Din nästa, det må vara din vän eller din fiende. Alleluja. Det borde jag kunna ge. Och be för den individen. Avlaj. Välsigna den individen. Det är någon som har länge kanske på Patmos. Det är Gud vill i Patmos. Jag må där länge i tanke på kristen. Och det är det han vill som kristna. Jag må där är gå med mig så det går. Det är det som kommer för oss framåt. Eller bara när Bibeln utgår att vi kan. Någonstans i Bibeln säger de. Att kärlek är tecken många utav våra synder. Att kärlek är tecken många utav våra synder. Då är det mitt ord idag. Vi ställer oss upp och vi ber i Jesu namn. Mesa oyo ezali ye moko muta yebaki na kobongisa la biso ya moto. The Herr moved at our hand to get well for us. Pe ye moko muta yebi na kobenga biso. Odey hand by his kala nos. Ete tozala elongo na ye. At iskabatisa masimono. Tango tozali kosangana na pembeni to pe na tu ya mesa oyo. När vi samlas runt bordet. Ezali kotalisa biso omoko. Det visar enighet.
ezali kotalisa biso lisanga devisa ye mensko lisanga na ye moko nzambe ye mensko pet me Jesus kwel lisanga kati na biso bandeko kati na nkolo o ye mensko pet boske mena so turbo era yango wana liboso ete oya na mesa oyo kolia elongo na nkolo. Therefore, innan du kommer fram till det här bordet och äter tillsammans med Herren. Så tror jag inte när man tänker när jag är sådan det kommer på olja som spelar kan inte. Om du vet i ditt hjärta att det finns någon syskon som du har problem med. Limbisa. Förlåt. Be sängen så mycket på limbisa. Och be Gud om förlåtelse. Be simman av olja när man tänker på det. Efter det så kan du komma med rent hjärta fram till bordet. Om att du blir resit ezali tena oya ezali kobomba mabena ye. För att Bibeln säger att det finns ingen lycka till för den som gör med sina fel eller synder. Elikolo ba sima ya kosenga bolimisi ozomisi boyoka ninandeko. Det betyder att när du ber om förlåtelse så upprättar du gemenskapen med din bror eller syster. Mesa oyo ezali pe ndenge toti kolanda ko rappeler biso oyo nkolo asalaki mpona biso. Och det här bordet påminner oss om vad Gud eller Herren gjorde för oss. C'est-à-dire passe oyo amonaki pe liwana ye ekolonso. Allt lidande och döden. Mpona masumu na biso. På grund av våra synder. För att försöka boyoka dina nzambe kati na biso na nzambe. För att försona oss med Gud Fader. Mesa oyo ezali pe komema biso na koyeba komibongisama pona mesa oyo to koyeba kolia lisusu elongo na ye kuna na mboka nzambe. Och det här bordet är förberedelse. För det bordet vi kommer att duka och äta ihop med Herren hos Gud. Pambati moko alumbi ndenge tokotanga ete na kolia yango lisusu te na komela lisusu vino te kino mokolo wana tokoyeba yango elongo na bokonzi ya nzambe. So som vi kommer att läsa snart, han säger själv att jag kommer aldrig inte mer att dricka av det här vinet tills vi möts hos Gud och vi dricker det tillsammans. Tokotanga lomukanda ya Matthieu. Vi läser Matteus evangeliet. Chapitre 26. Chapitre 26. À partir du verset 26. From verse 26. Tosi tobondelaki tozali na kondima ete Nzambe asi ayoki biso. We have already bet or we have true that Gud has already heard us. Bible lobi na biso boye. Bible says so that. Tango bazalaki kolia, när de började äta, Yesu akamataki lipa. Jesus tog brödet. Apesi Nzambe merci. Han tackade Gud. Akatikati yango pe akaboleli bayekoli na ye. Och han delade den och gav till sina lärjungar. Alobi. Och han sa, bokamata bolia. Ta det här brödet och ät. Oyo ezali nzoto na ngai. Det här är min kropp. Nasima akamati kopo. Efter det så tog han en bägare. Asambeli pona kopesa Nzambe merci. Han bad och tackade Gud. Apesi kopo na bayekoli pe alobi. Och han gav dem bägare och sa, bomela yango bino nyonso. Drick allesammans. Pamba te oyo ezali makila na ngai. The hair and meat blood. Yango nde moto ezali kotia boyokani na kati ya Nzambe na bato. Ekosopana mpo na bato ebele bazwa bolimbisi ya masumu. Nalobi na bino banda lelo na komela lisusu vino oyo te. Jag säger till er, från och med då kommer jag inte att dricka av den här vinet. Till mokolo na komela vino ya sika, esika moko na bino na bokonzi ya tata na ngai. Amen. Tills den dag vi kommer att dricka det nya vinet hos min fader.
Abbiamo il tuo pane ogni giorno. Padre, vi benedica le tue mascherine. O manifestevo di manocca che cate da Gesù. Dopo avvi sapincia le mie gambos. Mangela a Gesù. Ieno a Gesù. Merci Seigneur Jésus. Thank heaven, Jesus. Pour avoir accompli notre Seigneur la Écoulouse. For a book filled outing for caution. O salignons pour la Gesù. Do you would outing for us? O come ti chino la suca pour la Gesù. Do ye end that it's looted for war and school? Votre cœur qui jamais nous en assis. Do battere aldri. Ma l'Église la qui passe. Trotsa de vasmetsa. Non lo va chiede papà, ti chiede volonté noi con chi sa. Do so in Jesu Christi nam. Amen. Amen. Merci ma akamati kopo wa sambeli mpona kopesa nzambe merci apesi kopo na bayeko lipe ya lobi bomela yango bino nyoso papa te oyo ezali makila ngai after days of 200 beggars or God and kids in a lair young and also drink the alilupa for at the hair emit blue yango nde moto ezali kocha oyokani na kati ya nzambe na bato. Jesus, we thank you for this blood. Blood that some blood beauty you did for me in Nasibla. Blood that some day and arrows for us. Yahweh, to a little chicken, mama, for a moment. Ever lend a damn stone in a hand that Allah, some drink a little blood, heaven. Scaphonia for wounded me there. O fornia relazione anti dei. Tutto un dino di lavoro poco voi a chi deve fare il corso. Mi tacca dei forna di ve, gravi che ho due pocosce. La musica è che ognuno sa quella che ti sia dove a Paolo. Delfo bevi dei versin alla son come ti debba voi. Non so come la malattia con le orecchie sarà per io che ti non giocare. Alla son come Rodrigo of the blood, lo di Gesù Cristo che bevi. Le pas protocole va vous soumettre pour la porte. Like
Hallelujah.